Ja, presidiet är medveten om att klockan har passerat 15, men vi håller det någon minut för att säkerställa att alla kommer in i sina Easy Meet-system. Så det är det vi väntar på. Ja, precis. Men vi litar på systemet än så länge. Medan vi väntar på det så kan vi då utanför protokollet också säga att vi har ju några gäster som har några som har anlänt under dagen, eftermiddagen, som kanske inte har fått sina hotellrumsnycklar än, som önskar bo på hotell. Då kan det ju vara bra att ha ett rum och nyckel till det rummet. Och de hämtar ni vid disken här utanför omedelbart efter det att vi avslutar här idag. Det går inte att hämta dem nu, utan vi ska avsluta det här först. Fråga mig inte varför, men så är det. Jag kan också redan nu då, medan vi väntar på att vi får... Ni som har lämnat in yrkande, när ni har lämnat ett yrkande så innebär det med automatik att man sätts på talarlistan. Om man nu inte önskar gå upp och tala, då kan man ta bort sig från talarlistan själv. Så att det är en möjlighet som ni fortfarande har. Men vill man gå upp så låter man naturligtvis stå kvar. Så det är inte så att vi inte vill ha upp er. Vi vill bara informera om att den möjligheten finns. Är förbundsmötet redo att uppta förhandlingarna? Så finner frågan med ja besvarad. Då ska vi gå till punkt 28.1. Val av förbundsordförande. Inledningsvis vill jag då påminna om att när vi nu går in i detta så talar vi för en kandidat. Vi har fått in totalt 21 stycken yrkande, vilka vi strax kommer att redovisa. Och det gör vi nu. Varsågod Leif. Sådär, då ska vi se. Då kommer jag redovisa de yrkanden som har kommit in, så ni har koll på det. Då kommer följande som jag nu läser upp. Det är bifall till valberedningens förslag. Och då har vi fått det från Peter Oskarsson, Erna OF. Tommy Kovero, OF Botnia. Ulf Skoglund, OF Enköping. Henrik Claesson, arméstabens OF. Jessica Sundin, kustflottans OF. Jesper Atle, OF F17. Per-Erik Palin, livgardets OF. Jonas Mård, OF Marin B, SSS. Och Johan Dahlgren, OF Amfibiekåren. Det var så bifall till valberedningens förslag. Då har vi sen fått ett yrkande från OF Skaraborgarna. OF Skaraborgarna föreslår Susanne Hultgren som förbundsordförande. Detta på grund av hennes många år i förbundet. Kunskap samt insikt i organisationens nuvarande och framtida verksamhet. Något som inte ska underskattas i en tid där Försvarsmakten i sin helhet står inför stora och snabba förändringar. Hennes erfarenhet kommer i dessa lägen vara till stor nytta för vårt förbund. Hon är bland mycket annat känd i hela förbundet, hos föreningar, kansliet och gentemot arbetsgivaren Försvarsmakten. Hon har ett politiskt nätverk tack vare sin nuvarande tjänst. Medievan tack vare mångårig erfarenhet. Och detta var det inlämnat från Peter Westman, OF Skaraborgarna. Och bifall till detta nämnda förslag från OF Skaraborgarna är Arne Nilsson, OF Högkvarteret. Jonas Boström, OF F7. Heike Videll, OF FMTIS. Lars Karlsson, OF FMV. Thomas Johansson, OF Södra Skåningarna. Anders Norén, Halmstadsskolornas OF. Staffan Spendrup, OF F21. Och Maria Omark, OF F21. Joakim Kock, OF LV6. Emil Olsson, Vanes OF.
Och slutligen Jonas Andersson, OFT2. Det var de yrkanden som hade inkommit. Ja, vi har fått ett till också, ser jag nu här. Ett 22. Har det kommit ett nu då? Ja, det har kommit nyligen. Carina Edhagen har yrkat bifall till OF Skaraborgarnas yrkande, OF 11-6. Är alla yrkanden korrekt uppfattade av ni som har lämnat in dem? Ja. Då ska vi övergå till debatt, och först på talarlistan står Peter Westman, och Jonas Mård kan göra sig klar. Ordförande, hedersmedlemmar, förbundsmötesdelegater. Ni har ju redan hört huvuddelen av de argumenten som OF Skaraborgarna har haft i sitt yrkande. Jag vill göra tillägg här att jag står ju då här på uppdrag av fler föreningar, bland annat OFT2, OFLV6, Halmstadsskolorna och några till. Jag vill, förutom den utomordentliga presentationen som alla nominerade kandidater till ordförandeposten, så vill jag då trycka på en sak som jag tyckte Susanne glömde. Och det är hur hennes driv och engagemang påverkar alla andra runt omkring. För det är någonting som jag själv och föreningen har haft väldigt stor nytta av. För att lösa när det går tungt och man vill komma framåt. Och i övrigt så tackar jag för ordet. Då går ordet till Jonas Mård, marinbasen. Och därefter så gör sig Johan Dahlgren redo. Herr ordförande, hedersmedlemmar, gäster, förbundsmötesdelegater och övriga deltagare. Lars Freske blev förbundsordförande när han var 39 år gammal 2001. Och jag tror att det innebar att det blev en föryngring och ett nytt ledarskap i Officersförbundet som jag tror att vårt förbund mådde bra av 2001. Stefan Morin är idag, om jag räknar rätt, 40 år gammal, och man anfört att han inte skulle besitta tillräckligt med erfarenhet för att bli vår nya förbundsordförande. Det tycker jag inte är ett argument som håller. Jag tror att Stefan har möjlighet att bidra till föryngring och ett nytt ledarskap som är bra för vårt officersförbund. Jag anser också att det förslag som valberedningen har lagt bidrar till en allsidighet både i presidiet och i förbundsstyrelsen. Jag tror det är viktigt att vi har båda officerskategorierna representerade både i presidiet och i förbundsstyrelsen, alltså både specialistofficer och taktisk officer. Och det har vi med valberedningens förslag. Jag är så gammal så jag var med när vi hade Officerarnas riksförbund och Svenska officersförbundet, och jag tror inte att det gagnade yrkesofficerarna att vi var i två förbund. Och det är ett starkt skäl för mig att yrka bifall till att vi ska rösta på valberedningens förslag. Jag tror och anser att med Stefan Morin som ny förbundsordförande för officersförbundet så kommer vi ha en allsidighet i förbundet och i förbundsstyrelsen med valberedningens förslag, där båda yrkesofficerskategorierna kommer att vara representerade. Kära förbundsmötesdelegater, jag representerar marinbasens och sjöstridsskolans officersförening. Vi yrkar bifall till valberedningens förslag. Tack för ordet. Då lämnar vi ordet till Johan Dahlgren, och Jessica Sundin gör sig klar. Ordförande, hedersmedlemmar och övriga. Johan Dahlgren, vice ordförande i OF Amfibiekåren.
Jag kan till 100% stå bakom föregående talare. Valberedningen har jobbat med det här i 3 års tid. Har gjort ett grundligt, väldigt grundligt arbete. De har lagt väldigt mycket tid och energi, seriositet och djuplodat i detta. OF Amfibiekåren yrkar därför på att vi bifaller och övriga bifaller valberedningens förslag till val av Stefan Morin som förbundsordförande. Tack. Då går det till Jessica Sundin. Och Ulf Skoglund gör sig klar. Jessica Sundin, Kustflottans OF. Herr ordförande, hedersmedlemmar, gäster samt förbundsdelegater. Kustflottans OF yrkar för bifall till valberedningsförslag till val av Stefan Morin som förbundsordförande. Tack så mycket för ordet. Och då lämnar vi ordet till Ulf Skoglund och Peter Oskarsson gör sig redo. Ulf Skoglund, OF Enköping, hedersmedlemmar, ordförande och delegater. OF Enköping anser att valberedningens arbete har resulterat i ett genomtänkt och genomarbetat förslag. Därför bifaller vi valberedningens förslag att välja Stefan Morin som förbundsordförande. Tack för ordet. Då lämnar vi ordet till Peter Oskarsson och Tommy Kovro gör sig klar. Ordförande, delegater, hedersmedlemmar och övriga gäster. Peter Oskarsson, ordförande är en officersförening. Vi har diskuterat mycket kring ordförandeposten i officersförbundet. Vi vet att de som främst utmanar Susanne och Stefan, båda skulle kunna göra ett väldigt bra jobb. Jag har själv tidigare jobbat med Susanne, inte minst i försäkringskommittén och i förbundsstyrelsen. Det vi däremot tror och hoppas det är att Susanne kan vara kvar som förhandlingschef. De förhandlingarna kopplat till RALS, Försvarsmaktens avtal och allt som hon har lärt känna i samverkan, förhandling med Försvarsmakten. Det skulle vara verkligen otur att bli av med en sådan förhandlingschef. Däremot så tycker vi att Stefan Morin skulle fylla uppgiften som ordförande på ett väldigt bra sätt. Vi har också umgåtts väldigt mycket med gemensamma utbildningar. Vi märker också vilket driv Stefan har. Vi ser också att Stefan skulle vara en väldigt bra ordförande både internt inom förbundsstyrelsen samt möta yttre delegater utanför det interna jobbet. Så min förhoppning är att Susanne stannar kvar som förhandlingschef och att mötet väljer Stefan Morin som förbundsordförande. Vi bifaller alltså valberedningens förslag om Stefan Morin som förbundsordförande. Slut. Då lämnar vi ordet till Tommy Kovro och Per-Erik Palin gör sig klar. Presidiet, ombud, förbundsstyrelse, övriga gäster, Tommy Kovro, OF Botnia. Likt övriga föreningar har OF Botnia deltagit i det remissarbete som pågått under året och även tidigare. Vi tycker att nuvarande arbetsordning som förbundet har för valberedningens arbete är av godo. Det är rimligt. Där valberedningen har att hitta om företrädare. Men inte bara företrädare, det skulle bli ett lag av det här i slutändan. Och det är det lagbygget som vi uppfattar att valberedningen hjälper oss med i förbundet. Vi uppfattar också att de som kandiderar är goda kandidater som har fantastiska egenskaper och som väl fyller de skorna. Och det gäller samtliga kandidater. Men med bas av då det jag sa nyss
så yrkar OF Botnia på bifall till valberedningens förslag till ordförande. Slut. Då lämnar vi ordet till Per-Erik Palin och Eva Hörnqvist gör sig klar. Ordförande, hedersmedlemmar, mötesdelegater. Jag ska ägna mig åt något så osvenskt som lite skryt. Livgardets officersförening, nästan 1100 medlemmar, en mycket dynamisk och komplex arbetsplats. Vi har genom åren danat bland annat Patrik Larsson, ombudsman, Johan Hamlin, ledamot och på väg att bli personalchef på högkvarteret. Fredrik Frölén borde inte vara okänd för någon. Bägge har varit ordförande eller ledamöter i Livgardets officersförening. Nu senast Stefan Morin och idag Alexander Westberg, huvudskyddsombud på bland annat central nivå. Nyss så tilldelades vi 2 medaljer och vi har 2 stipendiater. Livgardets officersförening är en förening som danar medarbetare, förtroendevalda som klarar av att företräda medlemmarna på absolut högsta nivå. Jag är helt trygg med att Stefan med sin oräddhet, kunnighet och driv kommer vara en alldeles utmärkt ordförande. Jag yrkar därför bifall på valberedningens förslag. Tack. Då lämnar vi ordet till Eva Hörnqvist och Stefan Klavitter gör sig klar. Tack, ordförande, hedersmedlemmar, delegater och övriga gäster. Man skulle ju kunna tro att det har varit lite så gnissel, det får man inte säga högt då, i armén, att det är så marintungt i förbundsstyrelsen. Men då skulle vi ju propagera för en armémänniska som sitter där. Men vi har då resonerat så här att vi vill ha en oedig människa som vi känner till. Och det är Susanne. Det är för lite västgötska här. Ja. Ja. Nej, men Susanne är ju vårt ansikte utåt redan nu. I mångt och mycket. Och det tycker vi är en viktig faktor i sammanhanget. Vi pratar inte ner någon, Mård, utan tvärtom. Alltså, vi har ju jättebra kandidater. Men vi vill ju naturligtvis propagera för den bästa kandidaten. Den som vi har förtroende för. Vi har nominerat Susanne därför att vi tror också att trots hennes bakgrund som inte alls är kopplad till våra förband så känner vi ändå att hon har fått en förståelse, en känsla för våra särskilda frågor, önskemål, problem, vad det nu kan vara. Vi ser att hon är öppen för att kunna diskutera, propagera för allt som kan dyka upp egentligen. Och det sista som jag vill nämna är väl drivet som väl inte undgick någon här idag. Så därför har Vånes OF då yrkat på att vi ska bifalla skaraborgarnas yrkande. Tack. Då lämnar vi ordet till Stefan Klavitter och Peter Westman gör sig klar. Ordförande, hedersmedlemmar, mötesdelegater. Det med tillfredsställelse jag själv konstaterar att vi har så bra kandidater att välja mellan. Men det finns olikheter. Det enklaste att se det är ju män och kvinnor. Det finns olikheter i försvarsgrens tillhörighet. Det finns olikheter i den militära bakgrunden generellt. Och det finns även då en olikhet i skillnaden i erfarenhet av det fackliga arbetet. Om vi tar erfarenhet och sätter likhet med vad som har hänt i historien, då är erfarenheten viktig för att förstå varifrån vi kommer och varför det ser ut som det gör. Utan kunskap av historien är det mycket svårt att navigera i samtiden.
HSOF anser att med den djupa kompetens, breda erfarenheten och att man är välkänd inom Försvarsmakten och Försvarsmaktsfamiljen, om vi ska se det lite större, tror vi att Susanne är den som är bäst att leda, motivera, entusiasmera och driva på oss i officersförbundet i en försvarsmakt som är stadd i kraftig förändring. Vi vill därför bejaka det yrkande då som OF Skaraborgarna har lagt och förordar Susanne som ordförande. Tack. Då lämnar jag ordet till Peter Westman. Ordförande, förbundsmötets delegater, hedersmedlemmar. Jag vill bara göra ett tillägg. Jag tror jag hoppar över den där. Det inte fungerar. Och det är att vi pratade om lagbygget tidigare. Jag tror det var I-19s representant som var uppe. Och jag vill ju då poängtera att om man tittar på de förslagen som ligger på första vise och andra vise. Och att vi har ett förslag på även på ledamotssidan och på supplanterna. Så tror vi att det här lagbygget kommer att bli alldeles utmärkt och att det inte kommer att förstöra hela valberedningens arbete, om det är någon som var rädd för detta. Så med detta, tackar för mig. Slut. Och då är läget sådant att vi just nu inte har någon på talarlistan. Är förbundsmötet redo att gå till beslut? Jag hörde någon som sa nej. Ja, men det jag kommer strax till det. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Då ska vi säkerställa nu att vi inte har något teknikstrul. Nej, det kommer att tala. Det kanske var lite sent, men vi är inte den som är den, Jonas. Vi nyttjar tiden till att ta hand om tekniken. Jag kör samma ramsa igen. Herr ordförande, hedersmedlemmar, förbundsmötesdelegater, kära gäster. Jag kallar väl detta en replik då på min bästa bror Peter Westman. Och jag delar den uppfattning som har framförts här tidigare. Vi har två mycket duktiga och väl lämpade kandidater. Vi yrkar bifall på Stefan Morin av anledningen att vi ser att det lagbygge som valberedningen har presenterats för att få ett nytt ledarskap och allsidigheten med både yrkesofficerskategorierna som viktiga, och det är därför vi yrkar bifall till valberedningens förslag. Vi tycker att vi slå sönder hela valberedningens arbete annars. Jag yrkar alltså fortsatt bifall till valberedningens förslag. Tack för ordet. Då är vi tillbaka till det läget som vi var tidigare, att vi har ingen talare på listan. Hur har vi det med tekniken nu? Ja, känner alla att de är med på banan och att tekniken är med? Även Jonas. Är vi då beredda att gå till beslut? Ja. Då har vi uppfattat att vi har två förslag som vi ska ta ställning till. Valberedningens förslag som är Stefan Morin, och sen har OF Skaraborg yrkat att det ska vara Susanne Hultgren. Sen finns det ett stort antal då, totalt 22 yrkanden för det ena eller det andra som vi har läst upp, och jag avser inte att läsa upp dem en gång till. För vill man läsa dem så har ni dem i era paddor. Och det innebär att då ska vi nu gå till val. Och det blir ju väldigt enkelt i systemet nu. För nu ska ni rösta på den som ni vill se som ordförande. Och ni kan sätta en bock eller en kryss. Och för att det ska bli giltigt så måste ni ha satt en
bock eller en kryss. Och ni kan bara sätta en. Och röstningen kan börja så fort vi har lagt ut det. Och för tydlighetens skull så jag säga att ni kan inte ångra er när ni har kryssat och sagt, tryckt på sista. Då är valsedeln lagd. Då sträcker vi upp en hand så får ni hjälp. Vi har nu ett resultat för 103 av 103 möjliga har avlagt sin röst. Och nu är det spännande. Men vi säger väl som på Melodiförsvaret, Sverige, vi har ett resultat. Och resultatet utvisar att Stefan Morin, Livgardets officersförening, har fått 56 röster och Susanne har fått 47, och därmed så har förbundsmötet beslutat att till ny förbundsordförande utse Stefan Morin, Livgardets officersförening. Och därmed så lämnar jag ordet till Stefan. Tack så mycket. Herr ordförande, hedersmedlemmar, gäster, förbundsmötesombud och kanslipersonal. Det är givetvis med känslor av glädje, tacksamhet och kanske framförallt ödmjukhet som jag står här. Jag satt precis här bak med den avgående förbundsstyrelsen och märkte att jag var ganska nervös. Givetvis nervös inför själva valet, men när klubban gick i bordet så vart jag om möjligt ännu mer nervös. Men jag kände igen den där nervositeten och kom ihåg när jag kände så senast. Det var när jag som ny yrkesofficer fick uppgiften att hålla i befälsutbildning. Att kliva fram där framför erfarna och yrkesskickliga kollegor och säga jag tar befälet. Det är precis samma känsla nu. Framför mig sitter ett helt rum fullt av dessa erfarna och yrkesskickliga kollegorna. Men mycket också hänt sedan jag stod där för 15 år sedan. Jag har lärt mig att ensam kanske inte alltid är stark. Det handlar kanske inte så mycket om gruppchefen utan mer om gruppen. Och på samma sätt ska inte officersförbundet identifiera sig fullt ut utifrån vem som är ordförande, utan hur väl vi företräder våra medlemmar. För det är ju lokalföreningarna, kansliet och förbundsstyrelsen som tillsammans är officersförbundet. Jag hade inte tackat ja att nomineras till förbundsordförande om jag inte kände mig trygg med det arbetet som görs ute i lokalföreningarna. I rollen som föreningsordförande
har jag dagligen känt av den respekten och det förtroendet som officersförbundet har i organisationen. Det förtroendet som ges av medlemmar och arbetsgivarrepresentanter är vårt varumärke. Det bygger på ert engagemang och hårda arbete i lokalföreningarna och vårat professionella kansli. Det ska vi vara stolta över. Den kommande förbundsmötesperioden, den kommer för Försvarsmakten att präglas av NATO, ekonomi och materiellförsörjning, tillväxt. För oss kommer det givetvis handla om att möta upp Försvarsmakten i dessa frågor. Bland annat att få till ett avtal som möjliggör NATO-tjänstgöring med bra ersättningar även för eventuella medföljande. Men vi ska också påverka så att andra frågor prioriteras, såsom lön, work-life balance och tillsvidareanställning för GSS. Utöver detta så behöver vi tillsammans med övriga arbetstagarorganisationer på allvar stå upp för den svenska modellen. I mitten av 1900-talet kulminerade arbetarrörelsen som gav oss många av de fördelar vi åtnjuter nu. Idag är det alldeles för många arbetstagare som frågar sig varför ska jag vara med i facket? Arbetarrörelsen är ju över. Sanningen är att engagemanget idag är viktigare än på länge. Stora företag som Klarna och Tesla utmanar den svenska modellen. Och vi ser vad Arbetsgivarverket och Försvarsmakten driver för typ av frågor i avtalsrörelsen. Inte ett enda bud från Arbetsgivarverket gällande arbetsmiljö. I övrigt ett tydligt ställningstagande att det inte är arbetsgivarens uppgift att verka för förbättringar för arbetstagarna. Vi måste synliggöra arbetsgivarens vilja till försämrade villkor. Och att det är vi som motar Olle i grind. Om uppgiften på 1900-talet handlade om att ta terräng, i uppgiften nu att hålla tagen terräng. Men givetvis finns det områden som inte bara handlar om att hålla tagen terräng, utan att verka för förbättringar. Exempelvis tjänstepensionen. Den allmänna pensionen lever inte längre upp till de måltalen som den är satt att bära. Och trycket på en bra tjänstepension har troligen aldrig varit större. Vi förhandlade nyss fram många förbättringar i vårat tjänstepensionsavtal. Men det får inte hindra oss från att fortsätta arbetet så att våra medlemmar kan leva gott på sin pension. Ett annat område där vi fortsatt behöver förbättra oss i stödet till lokalföreningarna. Försvarsmakten decentraliserar och mandat skjuts ut till försvarsgrenar, stridskrafter och organisationsenheter. Vi måste möta arbetsgivaren där besluten fattas. Och om det innebär att vi behöver förändra vår organisation får det inte stå i vägen för att på bästa sätt företräda medlemmarna. Försvaret av Sverige är mer aktuellt än på länge. Kriget mot Ukraina är givetvis ett mörkt moln som ingen önskade. Men ska man hitta något positivt i det är det kanske att politiken och allmänheten nu prioriterar försvarsfrågor på ett sätt som vi länge förespråkat. Tillväxt, NATO och en positiv opinion. Det är verkligen en spännande tid att verka i försvaret. Men omställningen till tillväxt från decennier av nedskärningar, den hackar allt för mycket. Det är inte tillräckligt bra att bara prata tillväxt. Medlemmarna måste känna tillväxten. Tillväxten ska synas såväl i utrustningskortet som på lönespecifikationen.
Officersförbundets ställningstagande är tydligt. Tillväxten är efterfrågad och den är nödvändig. Och i en tid av tillväxt är personalen den enskilt viktigaste resursen. Fokus och ekonomiska beslut måste riktas mot rekrytering, men framförallt att behålla den nu redan anställda personalen. Försvarsmakten pratar gärna om att personalen är den viktigaste resursen, men samtidigt prioriteras inte militärt arbete i Försvarsmaktens lönestruktur. Arbetet med att lönenivån i AO24 militärt arbete ska prioriteras högst i Försvarsmakten, till och med högst i staten, är medlemmarnas kollektiva prio 1. Det arbetet får vi aldrig släppa. Med det sagt, ser jag fram emot den kommande förbundsmötesperioden. Att tillsammans med den nya styrelsen, utifrån det nya fackliga program som ni beslutar om här på förbundsmötet. Stort tack för ert förtroende. Tack. Då ska vi se. Då skulle vi titta efter Johan Hansson. Då ska vi be att få fram Lars. Här är mikrofonen, så jag står kvar här en stund. Eller du får komma hit, Lars. Ny ordförande. Ja, det gäller göra som man säger. Lars kommer ju att i flera tillfällen att tackas av. Men inom ramen givetvis för det formella mötet så ska vi ju tacka av Lars så hemskt mycket för hans 22,5 år som förbundsordförande och det otroligt viktiga arbete som du har gjort för förbundet. Applåder! Mm. Det känns ju som att jag har fått möjligheten att tala lite grann under det här förbundsmötet. Men jag tänkte ikväll när vi har middagen, bara efter att nya förbundsordförande har hälsat välkommen, säga några korta ord och tacka då istället. Så jag nöjer mig bara att säga tack här nu så mycket. Så är det ju på återseende kväll och framåt. Tack så mycket. Och då närmar vi oss det här som jag lite försynt gjorde förra gången. Jag sa ju att ni fick kaffe då, men det var inte så mycket då. Men det finns nu uppdukat. Men innan vi går dit så ska vi 1. Ajournera mötet. 2. Få information inför kvällen. Så att är förbundsmötet beredd att ajournera sig till morgondagen?